Tja, välkommen till en helt ny video. Hoppas det är så bra med er som kollar. Med mig är det bra. Jag tänkte dra och köra lite ben nu på gymmet. Det var riktigt länge sedan jag gjorde en gymvideo. Jag tror faktiskt det var i slutet av september, så det passar alltså bra med en ny gymvideo nu. Jag har precis hämtat ett paket med lite gymartiklar förut som jag tänkte kanske köra en unboxing på när jag kommer hem efter gymmet. Men ja, just nu är jag på väg till gymmet. Jag är där om några minuter. Så tycker vi ses när vi är där. Så kör. Okej, okay, nu har vi värmt upp i alla fall. Det blir inte så snyggt avslut som jag tänkte. Men jag tänkte nu går vi över till och kör lite, vi börjar med lite squats. Värmer upp det så ökar vi och så kör vi 80 gånger runt 8 till 12 gånger 3 4. My body aches to be satisfied. My weakness comes in. Ska vi inte ha någon skydd? Det är 40 kilo. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Så nu har vi kört klart squatsen. Tänkte att vi ska gå över till lite utfallssteg med hantlar. Så yes. Okej, så nu har jag gymmat upp benen och nu tänkte jag dra hem och öppna den här paketet och köra din unboxing på det här gympaketet jag köpte hemma innan. Så vi drar hem nu så ses vi när vi är hemma hos mig. Så nu hemma igen, jag har precis duschat och käkat och tänkte ta öppna paketet. Men som ni ser så har jag inte paketet framför mig, så jag tänker att vi kör knäppmetoden och ser om det fungerar. Ooh, ja det funkar. Det var fett nice. Men här har vi i alla fall en kniv som jag tänker öppna paketet med. Ja, jag tänker att vi börjar skära upp den här. Jag har tagit typ maskeringstejp eller jag vet inte vad det är typ. Yes, yes. Här är massa luftbubblor, eller så här kuddar, luftkuddar. Okej, så här är första grejen. Oh shit. Här har vi i alla fall en minishaker. Det är rätt nice, man kan få med sig väskan och ja, bara allmänt nice att man får plats på den på många ställen. Då. Så den är väldigt praktisk och så har den en liten så här, som ni ser. Metallgrej så som man skakar runt pulvret med så att det inte blir som klumpar. Men ja, så här ser den ut i alla fall. Ja, den är ganska liten jämfört med min hand. Så
Ja, men den var lite bra i alla fall. Vi ställer den där. Okej, så det andra paketet vi har en BCAA pulver, iste alltså. Så jag har faktiskt aldrig testat den, så den kan bli ganska intressant. Jag fick med den som en extra gåva i paketet för att jag köpte den under Black Friday. Och köpte man typ för över, var det typ 500 spänn tror jag det var. Så, eller jag vet inte vad det var, jag tror det var över ett visst pris i alla fall, så fick man med den här gratis. Som en gåva, så ja. Men här har vi i alla fall huvudgrejen. Här har vi 2,5 chocolate mint protein. Ja, jag vet inte, alltså jag har bara druckit, ni som vet, på Stadium Sportcamp, där fanns det massa av, några år sedan, fanns det massa så protein, proteinshake som vi tog med oss. Då var också chokladmint, jag tyckte det var, jag var typ den enda som gjorde den här smaken, så tänkte varför borde inte det vara gott i proteinpulverform då, om det var gott i proteinshakes, så ja. Så här i alla fall det, jag vet inte, det är inte så mycket att visa, men ja, det ser i alla fall ut så här. Så allting är från MyProtein också. Så ni kan gärna sponsra mig om ni vill. Och sen till den sista saken som jag köpte också. Men här har jag i alla fall linnet slash tanken. Så jag tycker jag kan ta öppna den också så kan ni se hur det ser ut. Ja, så här ser den ut i alla fall. Ganska skönt material ändå skulle jag säga. En typ vanligt t-shirt-material, men det är nog väldigt tunt i materialet, men ja. Jag tänker att jag lägger upp en riktig bild här hur den ser ut när den sitter på en person också, så får ni se. Okej, så det här var alla grejer till slut. Ja, det blev 4 produkter sammanlagt. En BCAA och en liten protein shaker. Ett linne, en slash tärnings tank. Och sen har vi 2,5 choklad mint protein. Ja, men det var i alla fall allt, så ni får säkert se i någon annan video när ni använder sakerna. Då kan jag ge en bättre review på dem. Om jag tycker de här grejerna fungerar, om de har någon effekt. Och liksom, om jag rekommenderar dem själv för er att köpa dem. Eller om det bara är onödiga pengar. Men ja. Så det här var nog allt för dagens video. Hoppas ni gillar gymvideon och lite unboxing på de här grejerna också. Men så länge så får ni det bäst, så ses vi i nästa video. Så ha det bra.